då Homo sapiens? Alltså, vilka fenomen kommer att göra att mänskligheten dör ut eller går under? Vi har tre fenomen. Vi har Loop Troop Rockers in the house, vilket betyder att ni får bestämma. Loop Troop Rockers är ett fenomen som kommer få mänskligheten att gå under. Att gå under? Du tror inte att vi kommer liksom att överleva på grund av Loop Troop Rockers? Precis. Vi är en katastrof. Ni är en katastrof, okej. Okay. Katastrofen får alltså berätta om resten av våra katastrofer. Vi har tre fenomen och ni får berätta, kommer mänskligheten att dö ut på grund av fenomenet eller kommer vi att överleva? Helt okay. Enkelt. Är det bra? Ja. Mm. Okej, okay, vi börjar med vår första fenomen, nämligen Miley Cyrus. Hon kommer ut med en ny vid just idag faktiskt, eller igår. Ja. Miley Cyrus. Är det hejdå Homo sapiens eller kommer mänskligheten att överleva på grund av henne? Jag tror att mänskligheten kommer att överleva. Jag såg den här nya när de hade satt Miley Cyrus twerking på riktiga saker. Ja. Såg ni det? Ja. Alltså ja, så här, ja. Olika krigsbilder och olika svårigheter i världen. Så om Miley Cyrus är med så kommer folk att kunna ta in bilden. Ja, just det. Så det är en bra grej tror jag. Det är i och för sig sant. Mm-hmm. Jag tror att om man ser Miley Cyrus som en del av den nöjesindustrin som hon representerar så kommer det bli hejdå Homo sapiens. Det är hejdå Homo sapiens. Det överlever vi inte. Okej, okay. Men nöjesindustrin kommer att gå under, men vi kommer att bli mer medvetna för att om Miley Cyrus twerkar på olika grejer så då kommer vi så att kunna vi kolla ta in på nyheterna. Okej. Okay. Ja, jag skriver inte under på det. Men du skriver. Okej, okay, vi säger Miley Cyrus, det är hejdå Homo sapiens. Den andra bilden. Angry Birds. Och nu, vi måste säga det här, att de sålde just Nokia iväg från Finland. Så ja. Det här är Finlands nya hopp, Angry absolut. Birds. Ah, okay. Det här ska hålla oss flytande. Är det Finland som har designat Angry Birds? Ja, hela Finland tillsammans. Nej, det är ju ett litet bolag. Ja. Och Angry Birds så kom ut med ett nytt skolkoncept här helt i början av veckan. Där de ska göra alltså helt enkelt finska undervisningsmodellen i Angry Birds-format. Och så köper vi över det till Kina och kinesiska barn lär sig, jag vet inte. Ja, ja. Kommer Angry Birds att få mänskligheten att dö ut? Nej, jag tror inte det kommer bli så stort så att det kommer... Kan alltså, du säga det? I Finland? Vad händer? Ja, men alltså, det kanske kommer göra att Finland går under. Okay. Det kan vi bjuda på. Okej. Okay. Så att, jag har kompisar som spelar Angry Birds, men det var ett par år sedan, så att okay. De har gått vidare till något annat. Just så. Det kommer inte vara så potent. Men vissa kinesiska barn och finska barn då kommer kanske inte lära sig att läsa. Okej. Okay. De stryka med. Okej. Okay. Visserligen, barn lär sig ju förvånansvärt mycket från tv-spel. Det får man Det får man ge dem. Så det finns en liten glimt av ja, det tror jag. Okej, okay, så vi kommer att överleva? Ja, det tror jag. Okay. Fast jag är inte hoppfull, men... Okej, okay, Angry Birds, vi kommer att överleva. Den sista och mest kontroversiella antagligen, Obama. Kommer mänskligheten att överleva Barack Obama? Ja, det är ju inte många år kvar å andra sidan. Jag tror det är någon annan som kommer göra slut på det hela. Det kommer inte vara... Det kommer inte vara Obama, han hinner inte det. Okej, okay. Men du har på väg att göra det. Mitt svar blir likadant som på Miley Cyrus. Om man ser Obama som en del av en maktelit i världen ja. Så kommer världen inte överleva Obama. Men som Matte säger, han är ju bara en del i det och det finns inte så många år kvar. Så att vi kanske överlever honom, men nästa president. Okej, okay, nästa president. Det är inte bra. Men har ni varit besvikna på Obama? Så där som halva, eller nästan hela Europa har varit besvikna på Obama. Absolut. Alltså, jag tror så här, man visste väl från början ungefär. Men det är klart att man hade lite högre förhoppningar på honom än på Bush. Men det är väl uppenbart. Och det har visat sig att han är typ värre än Bush. Och han är värre på det sättet att det är mycket mindre opposition i USA på grund av Obama. Och han för ändå samma politik. Jag menar, det är lika mycket krig eller mer. Ja, det återigen, och han är Guantanamo bara en del av det hela. Även om han... Jag erkänner, jag hade absolut förhoppningar på honom. Okay. Men jag tror inte det går att göra så mycket åt det. Men mänskligheten överlever honom? Det tror jag. Okej, okay. Då kan vi konkludera alltså att mänskligheten överlever. Obama kommer att gå under med Miley Cyrus och överleva Angry Birds. I alla fall så här. Finland. Utanför Finland.